Detta är en webbapp. Databas och sökfunktion. Och sen har vi trackrarna i ett skåp längre bort. Den här lilla biten är en tracker. Och det är världens största tracker. Som tar hand om 50% av mittalens koordinering. Som sagt, inte så många burkar, men kraftfulla och välkonfigurerade. Åklagaren sa 195 servrar i beslag, varav 11 tillhörde The Pirate Bay. 11 eller 13, jag kommer inte ihåg exakt. Så här kan det ju verkligen inte få gå till. Det är ett riktigt rättsövergrepp. Jag menar, de ger sig på ett företag som inte har något med The Pirate Bay att göra. The Pirate Bay inte stod bara för att delägarna har varit med och hjälpt till med Pirate Bay på ren hobbybasis. Tack vare Raiden så fick ju PRQ väldigt stor uppmärksamhet och alla visste att vi aldrig lämnade ut något till polisen. Till exempel hela kunddatabasen var krypterad. Polisen beslagtog alla servrar i hela serverhallen och de fick aldrig ut någon kundinformation. När Pirate miljoner. Och då har jag räknat jättelågt. Svarton Varg uppgav i sitt förhör att priset per vecka för en annons på Pirate Bay var 3 500 kronor. Utlåtandet från SKL visar ju att antalet annonser vid tillfället för beslaget där uppgick till 64 unika annonser. Om man sedan gör en enkel matematisk applikation så ser man ju här 3 500 kronor multiplicerat med 64, det blir alltså 224 000 kronor i veckan. Multiplicerar man det beloppet med 52, det vill säga antal veckor per år, så är alltså intäkten 11,6 miljoner kronor. Då är Pirate Bay inte någon ideell verksamhet, utan det är en ren affärsverksamhet. Piratpartiet har ju registrerat sig som en ISP. Piratpartiet jobbar för förändrad syn på upphovsrätt, ett öppet internet och fri tillgång till kultur. Då kom jag på att om vi skulle ligga hos Piratpartiet så betyder det också att om man deras internetleverantör i sin tur väljer att klippa deras kablar så klipper de bort hela Piratpartiet. Och då klipper man bort ett politiskt parti som är representerade för Sverige i EU. Och liksom, det är politisk censur på allra högsta nivå. Om man är hos Piratpartiet som kund eller något sådär, så är man på ett sätt politiskt skyddad. Man får en diplomatisk immunitet om man vill säga alltså. Ja, efter dagar. Tunnelburken är ingången från internet till Pirate Bay. Sen sker allting bakom någonstans. För de riktiga servrarna. Som är gömda. Nu är vi på väg till det riktiga berget. Pirate Bay. Level. We run an efficient ship.